Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet till V86-4. Bra start invändigt från nummer 1 Västerbo. Fantast utmanas av Trivarsona. 3 Ivarsona till ledningen följd av 1 Västerbo. Fantast. Sedan följer i tredje invändigt nummer 2 Daysun Dream. Först i andra spår en bit ner 5 Savör. Näst sist på innerspåret nummer 4 Riff Kronos. Allra sist 6 Reckless. Ledande favoriten Trivarsona är på väg upp för 500 meters passeringen. Passerar halvvarvet på kilometertiden 15,1. I rygg på ledaren följer ett Västerbo Fantast. Fortsatt framåt först till andra spår 5 Savör. Där bakom nu andra utvändigt för 6 Reckless. Tredje invändigt 2 Daysun Dream. Fjärde invändigt nummer 4 Riff Kronos. Så ser det lilla fältet ut när vi närmar oss 1000 meters passeringen med favoriten Trivarsona där framme. Först i andra spår, andrans favoriten 5 Savör i rygg på ledaren 1 Västerbo Fantast. Andra utvändigt 6 Reckless, tredje invändigt 2 Daysun Dream. Avslutar gör 4 Riff Kronos, 1000 meter på 16,4. Nummer 4 Riff Kronos ut i tredje utvändigt samtidigt som ledande Trivarsson har 1500 meter kvar. Leder knappa längden för utvändiga 5 Savör. Nummer 1 Västerbo Fantast följer i rygg på ledaren. Andra utvändigt har 6 Reckless. Tredje invändigt 2 Daysun Dream. Tredje utvändigt 4 Riff Kronos. Strax upp till 1500 meter. Med de två favoriterna där framme, 3 Ivarsson i ledningen, 5 Safför på utsidan. Vi passerar 1500 på kilometertiden 15,2. Följer i rygg på ledaren, gör 1 Västerbo Fantast, andra utvändigt 6 Reckless, tredje invändigt 2 Daysun Dream, tredje utvändigt 4 Riff Kronos. De är ute på slutrundan, 900 meter kvar. Med nummer 3 Ivarsonna i ledningen, 5 Safför på utsidan. Där bakom följer 1 Västerbo Fantast, i andra spår sedan 6 Reckless. Sist på innen, 2 Daysun Dream. Sist i andra spår, 4 Riff Kronos. Ut på den sista bortre, 700 meter kvar. Halva längdens ledning har nummer 3 Ivarsson, har 5 Savör på utsidan. Där bakom följer ett Västerbo Fantast, 6 Reckless. 2 varv, kilometertid 14,0. Farten är uppskruvad där framme med nummer 3 Ivarsson i ledningen, 5 Savör. Jobbar på utsidan, sedan följer ett Västerbo Fantast, 6 Reckless. Det blir väl lucka till de övriga. Vi har mitt i slutsvängen, 350 meter kvar nu, allt jämt nummer 3 Ivarsson med halva längdens ledning för utvändiga 5 Savör. Där bakom följer ett Västerbo Fantast, 6 Reckless. Då ska det avgöras, Ivarsson först in på upploppet, har mindre än 200 meter till linjen, 5 Savör har inte gett upp i andra spår. Ivarsson invändigt, 5 Savör, här kommer 6 Reckless längre ut i banan. 3 Ivarsson har greppet där invändigt och kommer att vinna mot mål nummer 3 Ivarsson, Jorma Kontio. Resultat lopp 6 V86-4 V5-1. Femåringslopp. Här segrade nummer 3 Ivarsonna och Jorma Kontio. 2 blev nummer 5 Savör Åke Lindblom. Ordningsföljd 3-5. Segrande Ivarsonna är uppfödd av Happy People Racing AB Tranås som också äger det Jan Hellstedt som tränar
och det är Jorma Kontio som sitter i sulke. Välsar kretsen kring Ivarsson, hjärtligt välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Var några häftiga hästar som var ute på banan alldeles nyss. Sista varvet gick under 1:10 och då går det inte så lätt att ta någonting där bakifrån. Och Ivarsson, Jorma Kontio, vinner på 1:12,8. Gratulerar! Ja, tack. Hur är Ivarsson att köra? Ja, jättefin, och jag kan köra mycket och förut och också nu har växt hästen och hela tiden och just då tyckte jag högsta klassen och här hästen. Var bara 6 hästar med i loppet. Hur viktigt tyckte du ändå det var att vara med, bra med i början? Ja, bra hästar då här loppet och så där lugnt och första 1500 meter och sista varvet och fot och ja, jättefina hästar och Åke Lindholm och jättefin och Döden så också. Körde du liksom så fort du kunde hela sista varvet eller håller man bara längden till de övriga? För som sagt, det går någon 9 sista varvet. Ja, så är det sista 150-200 och inte annat och jättelätt. Du har kört många bra hästar. Hur skulle du beskriva Ivarsson bland alla hästar du har kört? Vad har han för egenskaper? Ja, duktig, han bra och just då runt hästarna. Han passar alla distansen så är det 600 eller 2-6 och han bra. Och det är en häst du gärna kör igen, antar jag? Ja, jag kan köra mycket förut också. Du körde honom när han var 3 år. Kände man tidigt att han hade någonting? Ja, han direkt var bra. Han nu växte och mera rutin och han nu äldsta hästen och han tyckte och han just det högsta klassen och här hästen. Och Hellstedt har gjort ett bra jobb han också? Ja, han bra jobb på hästen. Grattis! Tack! Grattis! Tack! Det var inte igår jag och du stod och pratade med varandra. Nej, du springer mest bland alla tjejerna och montertjejerna så jag får ju vara ensam oftast. Hur känns det här? Nej, bra. Det är som sagt, vi värvade ner ganska rejält efter jubileumspokalen så därför jag tycker man ska tala om för spelarna att man tagit det lugnt. Och, ja, man vet aldrig, det var första gången gick ledningen också men han har kunnat sträcka på sig en hel del till men håller man igen lite så är man aldrig riktigt säker för det var jättefina hästar mötte då. Är du liksom lite extra i och med att han var så bra som han var idag med tanke på att du har tagit lite lugnare i träningen? Ja, det visar ju att han håller hög standard. Jag har ingen koll på sista värvet men jag tror att det snurrade på ganska fort. Va? Och kan man liksom ändå ta det lugnt och inte vässa på och ändå de kan leverera då är det positivt. Så att nästa lopp ska väl bli väldigt intressant. Och då blir det här på Åby också? Ja, det får vi se. Det kan bli vad som helst här in the round of the world. Nej, men det lutar eventuellt lite om allt okej och egentligen tycker det är bra så att vi tittar på guldvisionen i Färjestad. SM då? 2 veckor senare. Det är steget härnäst då. Utomlands, Frankrike, vinter? Ja, det är ju det som gäller med. Han ska ju ner dit. Han kommer göra sig bra. Han är på 2,6. Då vill man inte springa de här tiderna heller i den klassen. Så att, det är det som hägrar. Men vi tittar lite och ser vad det finns. För hästen ska vara frisk och kry och han är fräk. Så han kommer tävla på. Va? Sen vad det blir, det får vi avgöra. Men någonstans är neråt blir det. Och den blyga, vackra kvinnan som står där nere och fingrar på sin mobil. Vad betyder hon för Ivarsson? Ja, hon betyder mycket. Men hon vill komma upp och prata lite. Hon kommer här nu. Och jag är på Instagram. Du får presentera dig själv. Jag heter Angelica Björk och sköter Ivarsson. Hur är det? Ja, det är jättebra. Han är mycket trevlig att sköta och gör allt på rätt sätt. Tränar bra och ja, sen har han sina idéer också. Vad hade du för känsla under hela dagen? Hur har du mått? Jo, men känslan har varit väldigt bra. Han var väldigt lugn i värmningen och det kan ju antingen vara negativt eller positivt. Men idag var det positivt och han rullade som vanligt i boxen efter värmningarna. Så är det ett gott tecken liksom? Det är mycket gott tecken. Så jag får barstå ordentligt. Ja. Mådde upploppet ner? Ja, alltså jag kommer inte ihåg så där jättemycket. Jag blev lite, ja, blev tagen av. Han fick ett väldigt bra lopp idag. Så det var roligt att han fick gå i ledningen. Stort grattis. Tack så jättemycket. Ivarsson vinner V86 avdelning 3. John Hellstedt, Angelica Björk, Jorma Kontio och framförallt Happy People Racing AB Tranås som både äger och har fött upp den här fantastiska hästen som vinner på 1:12,8.
Här kommer då segerfileringen i lopp 6, V86, fjärde avdelning, VFM-inledningen. Nummer 3, Ivarsona, tränad av Mantorps, Jan Hellstedt i sulken, Jorma Kontio. Här kommer nu spelsen.